Genom den här grinden klev jag in på senhösten 1946. Då fanns det ingen grind här, det fanns bara en bom tvärs över vägen. Men nu är det annorlunda, så jag går in genom grinden. Ja, att komma in här på A9, det är så olikt alla andra militära miljöer som jag har varit på. Och jag tror att jag har besökt samtliga svenska arméförband utom på Gotland och Arvidsjaur. Och när jag står här vid den här gamla Eda-kanonen, det får symbolisera lite grann av artilleriet. Ja, jag växte upp vid norska gränsen och erfor direkt kriget i Norge. Per Albin sa ju, Sveriges beredskap är god. Men det kan ju diskuteras vad det var med det. För det tog många år när man kunde rösta upp. Och i England, Chamberlain hade besökt Hitler. Och kom tillbaka och sa, fred i vår tid. Så gick det några veckor eller någon månad. Så var det krig, fullt krig i Europa. Och det slutade inte för 1945. Det kom att påverka mig väldigt hårt. Eller väldigt starkt. Och även då, så småningom kom de underfund med i Sverige. Vi måste förstärka vårt artilleri. Ett nytt artilleriregemente, A9, kom till efter försvarsbeslut 1942. Och har sedan alltid på det här. Och det var en regementschef som hette Karl Årman som var den första som fick bygga upp det här regementet. Ja, det blev ett bygderegemente. Och inte bara det, det blev ett landsdelsregemente, Bergslagen. Jag går vidare till någon av våra kaserner. Ja, vid mitt inträde på A9 så kommer hit till den här kasernen. Som heter Finnskoga. Med Älvdals vapen. Pilbåge. Pilar. Det var som att komma till hembygden. Eftersom jag född i den värmländska Finnskogen så lät det precis som att komma hem igen. Och jag blev kvar på det här regementet tills jag pensionerades. Här mötte jag en man som började 2 år före mig. Erik G. Bengtsson. Han har varit och är fortfarande en av mina bästa vänner. Och vi pratas vid med jämna mellanrum. Han slutade sin karriär som chef för svenska armén. Men jag går vidare till nästa kasern där jag har varit. Nu kommer jag fram till en gammal kanon, eller en haubits. En sån som man utbildade på 1940-talet. Och kasernen här, den heter Riseberga. Riseberga. Ja, det var ju ett kloster och det är osttillverkning också. Det ligger sydväst om Örebro. Och det var ju intressant för den dåvarande regementschefen att få ett namn ifrån sin egen hembygd. Men han var angelägen om att få namn på kasernerna som överensstämde med de områden där man rekryterade soldater ifrån. Hela Bergslagen. Och med, till hjälp med att sätta namn på kasernerna. Det hade han exempelvis Axel Emanuel Lö från Kristinehamn. Linus Brodin härifrån också. Och de försökte då få namn på det här sättet. Här träffar jag sommaren 1949 var det. En soldat, jag kommer bara nämna en soldat på varje kasern, som hette 285 Andersson. Ja, han heter egentligen Per-Olof. Och vi ser honom på stan då. Han är en av de mest entusiastiska i kamratföreningen. Med på alla möten sedan sin rekryttid. Det har varit underbart att utbilda soldater från den här regionen. Jag går till nästa kasern. Ja, det här är kasern 8, eller Ransäter, som det står på skölden här. Ransäter, en kulturbygd i Värmland.
Ja, här mötte jag en gång en värnpliktig när jag kom tillbaka från kadettskolan som hette Bertil Tengberg, känd fotbollsspelare i Kristinehamn, som kom så småningom att bo granne med mig. Ja, Ransäter, det är ju en kulturbygd i Värmland. Och Moa Martinsson har besökt regementet, och det gjorde ungefär 1945 om jag minns rätt. Och hon skrev mycket vackert om den här miljön och hur man tillgodosåg den gamla kulturen från olika områden. Kasern 8, Ransäter alltså. Bertil Tengberg förresten, han var M-sornans här. Och den sommaren efter kräftskolan, då åkte vi enormt mycket motorcykel i de här bygderna. Ja, jag går vidare. Ja, nu har jag nått kasern 3. Kasern Lekhyttan med vapnet ifrån Närke. Här var jag 1953, sommaren, efter att ha tagit studentexamen och innan jag åkte till Karlberg. Och här träffade jag en värnpliktig som hette bland många andra. En som heter Sven Gustafsson ifrån Stora Skedvi. Han var elitidrottsman, orienterare, svensk juniormästare i orientering för Hedemora. Och vi hade fantastiskt trevligt på den här kasernen som jag förmodar att de här unga pojkarna hade då också. Ja, jag sa att jag ska prata om en värnpliktig som vi har träffat genom åren. Men jag är ett undantag här. Han föddes 1953 samtidigt som jag var här och hade värnpliktiga. Var föddes han? Jo, han föddes i Degerfors. Och nu står han bakom kameran, Arne Bergström. Ja, som ni märker så talar jag mycket om kasernerna, men det har en jättebetydelse när det gäller Arnie. För det är regementet, bygden, regionen, landsdelen, Bergslagen. Och den här kasernen, kasern 2, den heter Noraskog. Det är väl en symbol för Västmanlands vapen med den brinnande masugnarna här. När jag kom tillbaka efter Karlberg som var min första tjänstgöring här, och här träffade jag en värnpliktig från Värmlands övre del, Styffe, ja, inte Torleif, författaren, utan en släkting till honom. Jag kommer inte ihåg hans förnamn tyvärr, men Styffe, han blev min bilförare på elledningsplutonen här på regementet. Jag går vidare. Så jag är framme vid kasern 1. Kasern 1 som heter Kopparberg med Dalarnas vapen, de korslagda pilarna. Det är också en del av Bergslagen, precis som alla andra kaserner här är en del av vår region. Vad minns jag härifrån? Vilken värnplikt minns jag här? Jo, en kristinehamnare som ni kanske ser då och då här. Egon Gustafsson, som har varit lite politiker också genom tiderna. Ja, det är många minnen med våra värnpliktiga. Men jag ska gå vidare till nästa kasern. Ja, så är jag framme vid kasern 6. Eller Tingvalla som den heter. Tingvalla, det gamla namnet på Karlstad. Ja, här är den enda kasern där jag inte har utbildat värnpliktiga är. Men vi hade förläggning för en del befäl som är utbildade. Så jag känner ingen värnpliktig egentligen som har legat här. Men det finns en som man talar om väldigt mycket på slutet av 40-talet och 50-talet kanske också lite grann. Han var från Björneborg om jag inte tar helt fel. Jag vet inte vad han heter. Men han kallades allmänt för Formby. Samma namn som en mycket känd skådespelare
i England hette. Och han var väldigt lik honom. Nu är vägen kort till kasern 5. Där jag tillbringar i lång tid. Så jag går dit. Kasern 5. Bro. Känns namnet igen. Känns skölden igen med bågjorten. Symbolen för Kristinehamn. Ja, här kommer jag att tillbringa den längsta tid på något kompani. Jag var här i 5 år, tror jag det var. Som kompanichef. Utbildade värnpliktigt befäl. Och det var oerhört väsentligt för mig att få göra det på ett riktigt sätt. Och ge dem kunskap. Ge dem den kunskap som soldaterna i slutet på 30-talet icke fick när de skulle rycka in på beredskap 1939 och 1940. Oerhört många soldater har jag mött genom åren. En som var med här, det var vår världskändis från operascener världen runt. Håkan Hagegård, en mycket sympatisk kille. Lika som alla andra som jag har med att göra. Han lurade mig förresten att sjunga tillsammans med honom gluntarna på vår eller deras muckaskiva. Men det är preskriverat, i varje fall min sång. Han blev bättre sångare genom tiden än vad jag har blivit. Nu går jag till matsalen. Ja, framför mig, eller snarare bakom mig, där har vi den gamla matsalen. Där tusentals värnpliktiga har fått äta sin frukost, sin lunch och den middag. Det kanske är den käraste platsen trots allt. Och där inne, där regerade husmor Britta Lindgren med sina flickor. Ja, Arnies matsal, det hade nog Sveriges vackraste flickor som serverade. Och dessutom, tunnpannkakor varje torsdag. När jag besökte något förband, tror jag, i övre Norrland, så frågade jag varför de inte har tunnpannkakor. Ja, men det går väl inte att göra till 600 man? Jo, det gör det. Eller gick på A9. Ja, nu är jag inne på verkstadsområdet och på det område där fordonen fanns. Och här träffar jag en man som hette Klöckner Kalle. Han heter en Sven Karlsson. Klöckner, det var ett fordon som vi hade på A9. Därav namnet. Han började sin tjänst på A9 som värnpliktig strängt taget. Han rekryterades från Örebro av vår första kommensal. Och han blev också kvar här till sin pensionering. Det var en mycket, och är fortfarande en mycket trivsam man i 90-årsåldern. Ja, på vägen hit förresten så passerar jag Barkan. Det är också en känd och kär plats för alla värnpliktiga som har det. Nu befinner jag mig vid slutpunkten på min vandring inne på Arnies område. Framför kanslihuset. Den byggnad som av soldathumor döptes till Kloka huset. Ja, här inne. Här satt alltså vår regementschef. Och här inne satt en hel del av den civila personalen också. Som jobbade där inne. Jag nämnde bara ett namn. Alice Steiner. Hon började här redan 1943. Och var också kvar till sin pensionering. Ja, Karl Årman, han var verkligen en man av bygden. Han hade känsla för att göra gemenskap av befäl, civila, soldater och personal, människor runt om i bygderna, hela Bergslagen. Det kom alltså till under en tid då Sverige stod inför ett krig, kanske, men som vi slapp. Och de första förbanden, de kom mycket riktigt att åka upp till i trakten av Charlottenberg, Eda. Där de hade stormkanoner och tunga haubitsar ifrån A9. Jag är glad att ha fått tjänstgjort på en värnpliktsarmé. Det är med tillsammans. Som är en armé som är en garanti för att inte försvaret eller armén blir en stat i staten. Och jag vågar påstå att alla värnpliktiga A9 finns i våra hjärtan.
Och inte för inte så skrev Värnpliktsnytt år 2003 utnämnde A9 till Sveriges bästa förband med god anda. Han sa inte mycket, han nickade och sov. Men det gör detsamma, för han är min soldat. Någonstans i Sverige. Som tömte måste tänka på sitt fina rykte. Så nu har jag gjort en undersökning om årets julklapp, en förstoring. På KLTV kan du få en 50x70 med ram för endast 298. Så kasta ut 598 hos en konkurrent är inte bra om du ska ha råd att köpa fler julklappar. Vi har fått in ett antal Nice Price-hjul med fembultad aluminiumfälgar Ariane till Volvo 850 S60 V70 med gamla karossen. Med Pirelli V160 Plus 185 65 15 betalar du med ett Volvo-kort endast 1099 kronor styck istället för 1465. Samma färg